Hej och välkommen till Spela med mig barnleksaker. Jag har idag någonting riktigt underbart för alla Frozen-fans. Alla som är fans av Anna, Olaf och Elsa. Det är en ficklampa och samtidigt en projektor. Så man kan projicera bilder ur filmen Frozen på väggen. Sammanlagt är det 24 bilder som följer med. Och det hela är en LED-lampa. Lämpar sig för barn av märket Philips. Och jag ska packa upp lampan nu och så tittar vi lite närmare på den. Och hur det hela fungerar. Så, lampan den lämpar sig väldigt bra för barnhänder. Den är lite mindre med en bild av filmen på lampan. En kedja så man kan fästa lampan någonstans. Och här kan man då skjuta in de här filmrullarna. Eller hjulen. Här, man stoppar en tulling bara in så här långt. Jag vet inte om jag gjorde det helt rätt faktiskt nu. Jo, det verkar som det. Det finns ett litet hopp. Så man kan stoppa in hjulet. Och sen kan man vrida på det. Man kan vrida det åt båda håll. Och sen kan man ta ut det igen och stoppa in ett annat istället. Så först av allt visar jag ljuset. Det ser ganska ljust ut. Beroende på hur långt man är ifrån väggen så lyser lampan lite större eller mindre. Nu har jag satt upp här en papperslapp helt enkelt så att vi kan se ljuset. Så att vi kan projicera bilderna nu. Batterierna var faktiskt med, följde med i paketet. Då stoppar jag in första hjulet. Och jag kan inte se så mycket riktigt än. Nu har jag ställt om här och vridit här fram och nu har det blivit lite skarpare bilden. Jag tror att det här är Anna, men jag kan inte se det så himla bra. Det här ser man ju mycket bättre redan. Det är nog Anna och Kristoff kanske. Eller Anna och den elaka prinsen. Elsa. Det var inte så skarpt. Så här var det bättre. Sen har vi här. Ja, det är igen Anna och prinsen. Jag tror att det är prinsen som ville vara ihop med Anna för att komma åt kungariket. Ja, jag kan tyvärr inte urskilja vem det är nu. Kanske är det på bollen när de dansar. Om ni kan urskilja det jättebra så kan ni skriva det i kommentarerna gärna. Det här nu är Elsa i sitt slott. Backa lite så blir bilden större fast väldigt oskarp. Så. Och det händer inte så mycket även om jag vrider fram på ratten. Ja, så var det ganska okej. Okay. Jag vrider till nästa bilden. Elsa. Det är kanske Anna. Jag vet inte. Jag ser inte. Det här verkar vara Anna. Ja, och den här bilden hade vi redan. Ja, det är med. Så då byter vi den här skivan. Så nu är det en vanlig ficklampa igen. Så får vi se vad som är på den här. Åh, det här Anna och Elsa som små barn. Åh, så söta de är. Ja, det är Anna när hon knackar på dörren. Ja, det är hela familjen. Ja, Kristoff med sin ren.
Ja, de båda systrarna. Elsa. Ja, den hade vi redan. Sen byter vi till nästa. Jag hoppas att det inte var samma som vi redan hade. Nej, det här är nya bilder. Ah, här kan man se en lite bättre, lite skarpare då. Olaf är med den här gången. Olaf en gång till. Olaf på stranden. Anna, Elsa och Olaf. Ja, de två systrarna igen. Det här kan jag inte urskilja så bra igen. Anna med vitt hår. Elsa som hon är på golvet. Ja, det här är nog samma bild igen. Ja, det här var alla bilder som följer med. Det var väldigt intressant i alla fall. Jag hade nog förväntat mig att man skulle kunna projicera det lite större det hela. Men som ficklampa är den väldigt bra, tycker jag. Man kan skärpa det här fram och sätta in skivan här. Ja, och sammanfattat rätt bra. Jag tycker faktiskt att det skulle ha varit bra om det skulle finnas något fack där man kan lägga in skivorna när man inte använder dem. Om man vill göra det i mörkret så kanske hittar man inte nödvändigtvis skivorna så himla bra. Det är kanske en idé för att förbättra den. Men annars väldigt bra. Ligger bra i handen, ser fin ut och fungerar som vi såg. Kunde inte urskilja alla bilder ordentligt, men ni kan kanske hjälpa mig. Ja, ge mig gärna en tumme upp om ni gillade min video. Prenumerera på vår kanal, titta in på våra andra videos och så ses vi nästa gång igen. Tack och hej då!